Här i denna videon tänkte vi köra men jag vet inte vad med. Men du vill inte. Nej, du är inte senast faktiskt. Så det är därför. Vi ska köra de här marshmallows. Det syns inte. Men du gör inte det. Kolla själv. Det är bara ja. Ja, ska jag köra? Ja, då kör vi Chubby Bunny. Okej. Och du vet hur det går till. För de har väldigt stora massor. Det kör jag. Oj ja! Nu kör vi, okej? Ett, två, tre. Ja. Jag kan inte ha rätt ut dina. Och jag har lagt det. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Ja, skura. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Min fjärde. Chubby Bunny. Skit! Det är svagt ju, du ska göra. Vad sa du? Vänta det. Jag vill kasta 7 stycken mariner. Jävlar, jag snart fast ut på allting. Hur många har vi klart? Man har 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Nej, så. Okej. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 stycken. Så jag har typ plats med. Okej, nu jag ska köra. Inte jag. Vänta. Nej. Okej. Jag ska äta upp dem. Ja. Den där rör sig något som den har haft i munnen. Ja. Jag kan inte säga Chubby Bunny. Det här som Hanna. Nej. Ja, den! Taskigt, ja. Men då får du mer än vad jag får. Jo. Jag har bara 5. 6.
Har jag 7 här? Mm. Hur många du i käften? Jag har inte räknat ändå. 8 denna gången. 8,5. Oj. Nu vill köra igen, men vi har inga fler. Nu känns så. Så skulle han lugnt göra. Det hade funkat. Vet du vad vår Shabby Bunny? Visa dig en gång. Bara snabbt. Ja, det var den vi så hörde vi. Hejdå.